2022 återvände han till Så mycket bättre, där han bland annat bjöd på en magisk tolkning av Maja Francis låt, Mama. Det var för drygt 2 månader sedan som artisten nåddes av beskedet att konserten var slutsåld, och det var en mycket berörd Albin som tackade för det enormt varma mottagandet från fansen. Jag vill bara säga tack så hemskt mycket till alla er som köpt biljetter till Avicii Arena den 25 mars. Ni är hela 12 000 personer nu och ja, det är ju helt sinnessjukt. Så jag utlovar att det kommer bli en fantastisk spelning för nu är fanpressen på, sa han i ett klipp då på sin Instagram. Och nu är det dags för en helt ny sanslös nyhet. Det är på sin Instagram som Albin Lee meldar och delar med sig av ett klipp på sig själv där han ser sova. Och det finns en särskild anledning till detta. Efter hårt arbetande, meddelar nu artisten att ett nytt album är på gång, denna gång på engelska. Förlåt att jag sover på det. Så här ser jag ut i verkligheten långt innan kiss och kaffe. Det har gått några år, men nu är jag äntligen här. Efter alla dessa år fyllda av blod, svett och tårar, mitt andra album på engelska är äntligen klart för er alla att få lyssna på. Håll utkik så kommer musik inom kort. Hade inte kunnat göra det utan er, ni vet vilka ni är, skriver han. Och i kommentarsfältet har artisten överrösts av hyllningar och jubel från fansen som längtat och väntat efter ny musik från stjärnan. Äntligen en glad nyhet, skriver en person. Längtar och väntar, skriver en annan. Så roligt. Ska bli kul att lyssna på, skriver en tredje. Grattis, vad spännande, skriver en fjärde.